Tjena, kör ni till Skogs Jonsson här. Välkommen till ett gameplay-kommentarer med mig på Crossfire. Vi kör med M16, jag tror jag går 23-3. Inget monster gameplay, men det här är typ tredje matchen jag kör på det här spelet, för jag köpte det idag, en dag senare efter release. Så jag hade inga jävla super gameplay sparade eller sånt, utan ja, det här är helt enkelt typ min tredje match. Men kul att se på i alla fall. Kul att vara tillbaka här på YouTube. Nu hoppas jag, jag hoppas i alla fall att det finns kvar några gamla rävar som var med på de tiderna jag faktiskt gjorde COD-videos, vilket var typ, ja, 3-4 år sedan, som har längtat efter den här dagen. För jag har längtat efter att komma tillbaka till det här, göra YouTube-videos och ladda upp spel. Däremot så har det inte funnits så många spel som jag tyckte är intressant eller som har varit så YouTube-vänliga. Men nu när den nya koden kom ut så var det ganska självklart, i alla fall för min del, att jag skulle skaffa det och att jag skulle, ja, men pröva ladda upp lite på tuben och sådär, se om det är kvar någon. Nu har jag kollat runt lite och det verkar som att alla gamla som jag, ja men typ alla kommentarer som höll på, eller kommentatorer som höll på när jag höll på, de verkar antingen ha slutat med YouTube, lagt av helt, eller så här, ja men börja göra några andra videos. Och jag kollade runt efter videos på remastered på svenska, men jag hittade ingenting. Så jag hoppas att det finns lite intresse kvar i Sverige för kodspel. Jag har inte spelat COD sen Black Ops 2 och allting verkade ju bli skit efter det. Jag gillade faktiskt Black Ops 2, men efter det så verkade allt bara bli piss. Det var därför jag slutade. Och nu när allt verkar bli kung igen ska jag pröva. Jag har inte prövat Infinite Warfare än, men jag ska göra det. Men det här är i alla fall kul, och jag hittills inte gå igenom om varför jag inte har varit på YouTube på länge, utan det kan jag ta i nästa video eller någonting. För jag tycker det är så jävla tråkigt när man ska komma tillbaka till YouTube och så har man ingenting att komma med, liksom att man bara ska snacka om varför man inte har varit där. Och sen så blir det någon, ja men, dålig cirkel om det där då. Så bara talar man om det varje gång då. Så det jag tänkte gå igenom i den här videon var, ja men, bara lite vad jag tycker om spelet. Hittills i alla fall, jag har bara spelat 4 timmar. Säga tjena! Och ja, helt enkelt det. Så vad tycker jag om spelet? Jag tycker spelet känns riktigt kul. Faktiskt, det tog lite tid att bli van vid. Då har jag inte spelat så mycket COD 4 på länge. Inte FPS alls faktiskt. Jag hade lite dåligt aim och grejen. Men jag spelade faktiskt COD 4 igår för jag skulle förbereda mig för det här. För jag trodde det släpptes den 16. För jag är så jävla pantad, men det släpptes igår. Så det har varit en dag sen med att köpa det, men vad fan. I alla fall, det känns exakt som original COD 4 i gameplay. Kanske lite tyngre att gå med gubben beroende på att det är en annan motor till spel, och den gamla var ganska så här stel och crisp typ. Men det är typ samma spel, fast det är jävligt mycket snyggare. Det är fan jävligt mycket snyggare. Min dator verkar inte riktigt vilja orka palla med hela tiden, så jag håller på att mixtra med grafiksettingsarna, och så det vet jag fan varför det är för, men det är helt enkelt, jag har haft jävligt roligt de här timmarna jag spelar idag, och det känns jävligt kul att de äntligen har gjort det här. För en COD 4 remaster är någonting jag har typ drömt om sen, ja men, Black Ops 1, eller jävligt länge sedan helt enkelt. Så det känns jävligt kul att de har gjort det här, och det jag vet inte, det är som en liten pojkdröm som blir sann. Alltså, jag saknar att spela COD så jävla mycket, för jag har så jävla mycket bra minnen med, ja, det här spelet och alla i COD-serien typ, som jag spelar i alla fall. Så att få hoppa tillbaka här och känna exakt samma känslor och grejer, det är en ren och skär nostalgitripp. Helvete vad gött det känns. Så har du inte skaffat det här spelet än och är lite så här, ja men, det är lite fundersam, nu kan jag inte riktigt gå igenom in i detalj hur det är och vad som skiljer mot det gamla och så, men diggar du COD 4 då kommer du digga det här starkt. Och gör du det, då tror jag nästan redan att du har köpt spelet. Har du aldrig spelat COD 4, för det finns ju faktiskt folk nu som lirar COD som aldrig har gjort det, så är det jävligt värt att köpa Legacy Edition tycker jag. För även om du kanske tycker det här känns som ett lite gammaldags spel, så det här är ett av de bästa COD-spelen i hela serien. Det här går inte att missa ifall du gillar COD. Jag tycker helt enkelt att de verkar, i alla fall vad jag märkt hittills, lyckas med det här jävligt bra. Och det är skönt att se. Någonting jag skulle vilja fråga till er, om det nu är någon som ser på videon, men det vet jag inte, för det känns ju lite dött det här med COD. Om ni har köpt spelet än, och om ni i så fall har spelat COD 4 tidigare eller inte, och vad ni tycker.
För nu är det faktiskt dags för mig att gå. Jag har inte gått igenom så mycket grejer här. Men det känns bra att vara tillbaka i alla fall. Kul att säga hej åt er. Hoppas att det är någon som vill säga hej tillbaka. Det var Tillskogs Jonsson. Ni får ha det stämmer bra. Trevlig kväll på er. Ha det bra. Hej hej.